Last player standing. Spike planted. One enemy remaining. Embarrassing. Going up. Planta för short. Den är säkert vänster. Oj då. Oh shit, I thought I reloaded. One enemy remaining. One enemy remaining. Yeah. You have a spy. Stun. One enemy remaining. Nice. Train harder. Mid. Redown. Healing. I'm fucking acing, boys. Let's go. One enemy remaining. Oh, never mind. Where are you at? Where are you at? Close. There we go. Ja, men då så. Tjenare noobs. Det blir mer Valorant. Och vem ska vi spela idag är frågan. Jag tror att jag ska dra en Sova faktiskt. Som är han som har Recon Dart. Ganska lik Hanzo. Och det är väldigt kul att ni gillar Valorant i videon. Jag lovar att jag kommer bli så bra på det här spelet som jag bara kan bli. Och att ni kollar in min Twitch-kanal. Jag har streamat mycket nu på senaste. Drog i typ 4 clutches, 1-4 bland annat igår när jag streamade. Så det finns potential för det här spelet. Och nu ska vi spela på Split, som kanske är den banan jag inte gillar så mycket. Men den banan som jag tror att jag inte har hunnit visa ännu i betan för er. Så det är perfekt med att få köra lite Split Arena då, tänker jag. Sova då i alla fall. Han har på C så har han en liten drönare han kan skicka ut som flyger omkring. Man kan skjuta en dart på fienderna. På Q har han en chuck dart som exploderar vid impact då. Och på E som är en cooldown ability på hans pilbåge. Det är också pilbåge på chuck dart och på E. Påminner om någon. Den här Q ser väldigt ut så här, vad heter det? Den studsiga pilarna på scatter arrows till Hanzo. Och hans ult är en pilbåge som åker igenom väggar. Låter det som någon som vi känner igen kanske. Okay, Cypher was working towards A but he went back. Two people are towards A. Yeah, they're coming A, they're coming A. Help A, help A. Okej, och han kan också studsa dem. Jag kommer till det sen. Bra. Fick en kill med min shock dart. Första som händer. Det är inte så vanligt kan jag säga. Revealing area. Found them. Do we have heal? Alltså, lever våran Sage? Jo, Sage, du är vi. Så våran Sage kan ju heala, det hade varit så gött. On site, he's on site. I don't. What the fuck? Wait, where? Okay, he's city, he's city. Oh! Fick aldrig heala av Sage, men det är skitsamma alltså. Oh my god, Stanley, stop. Hans ability då, alltså på pilen, ni ser att om jag håller i, eller... Jag kan klicka där nere i mitten, ser ni hur många bounces där. Så jag kommer som mest ha 2 bounces. Så jag skulle i princip kunna skjuta den med rätt vinkel där, studsa dit och sen lite mer till höger. Det beror bara på hur man placerar den egentligen. Och att många tror typ att Sova kanske inte är så bra på första anblick. Men när man har spelat han ett tag så ser man att hans recon bow är rätt grym. Och jag har inte hunnit sitta och kolla så många guides ännu på hur man ska spela honom. Så jag spelar han lite på känsla ännu. Chuck dart. Oh, nice. Så, vad heter han? Stanley Potato fick 4K. Det var inte dåligt. Okej, nu ska vi försöka få lite coola plays för er då helt enkelt. Så att ni fortsätter få upp Valorant-hypen och taggen. Det var ju många som har fått dropp
till det här spelet genom att kolla på min stream. Och många kommentarer frågar är, hur laddar jag hem spelet? Och det är egentligen bara att koppla ditt Twitch-konto till ditt Riot-konto. Och titta på en stream, till exempel min, som finns i beskrivningen. Nu ska vi se om vi kan... Jag tror jag ska använda min drönare, har inte jag visat ännu för er. Take flight. Här är den. One is on A. Yeah. B is clear. Kill him and defuse. Spike planted. Oh, there were two. Ash. Okay. Fick i alla fall en liten frallarino. Sova måste visa upp. Sova är bättre än vad det ser ut just nu, alltså jag lovar. Spike planted. Out of charges. Revealing area. Shit. Backside. One enemy remaining. Oh! Good job, good job. Oh! Okej, okay. Lite redemption på min Sova där alltså. Med visa alla Sovas abilities att de kan göra coola saker. Alltså, what the heck. Fick shock dart kill, ult kill, två styckna. Woo! Och shock darten behövde bara göra 25 på. Men, för jag hade redan gjort 480 damage gjorde jag. Jag är ju som want the up, by the way. I can take a vandal instead. Jag ska dra pikar. Nu fick jag lite självförtroende här. Äntligen efter en väldigt quiet match, alltså. Men, jag liksom säger, jag tror att Sova är bättre än vad man tror på första anblick. People coming here. Coming A, fast. Shot done. Prepare for hellfire. Spike planted. Okay. One is on up here on the right. Han bara låg också. Last player standing. Okay. Jag gjorde 100 skada på han. Genom väggen. Bajsan. Okej, nu står det då 9-3. Det har varit en ganska händelselös match. Förutom några liksom halvbra plays. Men jag har haft lite tyngre idag. Jag känner, jag vet inte om det är, ibland har man bara liksom... Hjärnan hänger inte riktigt med alltså. Men jag tycker det ändå är... Alltså ändå som att Valorant är så roligt för att det är så pass mycket nytt i varje... Revealing area. Det är så mycket nytt i varje match också, alltså. Så att det gör liksom inte så mycket. Clear. 10 HP. Shock dart. One upper. Ja, det är ju den. Last player standing. Ash, jag har träffat för 52. Kunde ha blivit en bra klatsch alltså. Okej, okay. Nu blir det ändå några till runder i den här matchen. Jag kanske hinner göra något till bra play. Annars blir det bara en visa upp Sova gameplay, tänker jag. Ja, min tjej säger också till att jag gnager tänderna mitt i natten. Undrar om det har någonting att påverka. Gör att jag är lite tröttare. Ja, kanske jag kan tänka mig det alltså. Nice, det var Sagen. Det är också väldigt bra att döda Sagen tidigt. Behind. Nice. No! Så pushar han nu precis otur. Okej. Det är ju lite roligare att spela med någon i Valorant än att spela själv också. Det märker man verkligen nu när jag solo queuar. Det är ganska mycket dödtid som man inte har någon att prata med. Så får man hitta på egna ämnen. Jag hörde att ett hål i ozonlagret har börjat
stänga sig på grund av att det är mindre pollution nu. Det är bra, härligt, bra. Så. Allt vi behövde vara en lätt pandemi över hela världen. Eller lätt och lätt, men en liten pandemi. Roger, rush, okej, let's go. Okej, break wall. The budget is almost dead, I guess. Revealing area. Yeah, they're close. Shot dart. Okej, jag känner på mig mitt push. Jag känner att det kan bli push. Oj. Okej. Det här är, kan vara den. One is sewer. Out of charges. Shot dart. Ja, det var gött. Revealing area. Åh, oh, addictive. Nice! Jag tror... Åh, oh, han dog. Okej. Okay. Vi... så här, that, we're rushing really bad, by the way. Okej, okay, han är fortfarande sewer. Det här kanske var en bra nade på han, nej? Åh, oh, nice try, man. Okej, okay, de har verkligen stängt butiken nu på defense, alltså. Come on, boys. We can do this. My ult is ready. Okej. Okay. Jag tänker att jag ska dra försöka. City var. Enemy removed. Revealing area. Dead bakom. Still. Where's did the omen go spawn? Yeah, okay. He's spawned. Nice. Bra! Odrelovac, han fick en alltså. Ja, vilken timing på den där recon darten för övrigt. Känner verkligen, min brain är slö idag alltså. Det här gillar jag inte dock, det är den där i Valorant. Nu har jag liksom 28 armor. Och det är precis ovanför light armor. Men jag kan köpa en ny kostar 1000 för 25 extra. Alltså, det är ganska saftigt. I'm gonna try to get a recon on someone in mid, and then ult, and we can get some picks. Revealing area. Hi, after hunter. Nej. Okej, fick ingen såg ni nu på take heaven. Okej, take Aiden. Får jag väl köra här då? Nu kör vi. Jag har ingen aning om jag fick assist där eller inte. One is city, nice. Den här killen får ju alla mina frags. Bara att jag är assist kingen nu. Sova mamma. Jag spelade precis Overwatch innan det här och spelade Hanzo och då tänkte jag på shit vad jag måste hålla in musen för att skjuta iväg pilarna alltså. Wait a minute, did I just see him? Yeah. I... Kan vi få en replay på det där kanske? För jag tror att jag siktade på han och sen vände mig ifrån. Sånt som händer. Tog ingen skada förra matchen. Eller runden. Ska vi in och one tap dem på B. Kolla nu. Kolla. Åh! Oh! Flackskott är number one. CT one. Nice! Vi fick en till runda, nu är det upp till oss att plocka hem vinsten. Inte mitt bästa Valorant-game, men i alla fall lite gameplay med Sova att få visa. Jag skulle ranka den här Heron faktiskt som en av de bättre i just komp. För att, alltså,
springa omkring och slaya som vanligt, så är Race bra som ni har sett tidigare på kanalen. Phoenix jättebra. Jag tycker ju om Sage att för att heala också, men sen tycker jag att Sova är underskattad på det. Vi kan se om vi kan ta hem vinsten här nu. Just det, och man ska inte croucha när man sprayar det här spelet. Och det gjorde jag precis. Jag håller på att skriva ner lite tips till en tipsvideo som är på gång. Det kommer. Den kommer med lite Valorant. För det är snart när det här spelet kommer ut, så kommer man ju vilja veta. Oh, där är han. Veta hur man ska spela som bäst alltså. Ah, ta bort din ability. Oh, han är vit. De kommer ju ändå vinna. Jag har varit intressad. Okej, okay, whatever. Ha så kul då, sista rundan utan mig. Tror jag bryr mig. Jag har riktigt god underjord det här under skägget. En liten finne. Men det ser ingen. Det är ganska skönt. Det måste man tänka på. Att skägg kan verkligen dölja. Om man är man ful, skaffa skägg. Det är mitt bästa råd alltså. Kommer han klatscha det här nu, sniperkillen, deras poison lady. Han har spiken. Det vart ju avspännande här nu. Oh my god. Jamel bombu. Det är så mycket kryss i mitt nu. 5 kryss för han ressade. Jag tror att han går låga in i B alltså. Ska jag dra call out? I'm thinking he's going lower to B, like T to B. Yes. Nice. Ja, vi vann i alla fall 13-7 med Sova. Hoppas att ni gillar och Valorant-videosarna. Dra gärna en like, skriv en kommentar vilken gubbe ni vill se i nästa gameplay helt enkelt. Och då så. Ett bra play, helt okej okay score. Alltså, det är ingenting att skämmas över. Riktigt. Det är okej.